2331 för matematik 2 B och matematik 2 B C Cvux och 2431 för matematik 2 A och matematik 2 C 2313. Eh, den här kräver lite annat eh, än undergradsekvation. Eh, ja. eh, jag tror jag kan föreslå hur man löser den här ja, direkt. Man kan, kanske kan tänka sig om system, Vi får se om det blir så. Eh, vi har tre punkter. Tre punkter, det betyder ett, två, tre så kan vi hitta. Vi har tre variabler som vi måste hitta. Men vi har tre punkter. När det var linjär funktion, det kräver bara två punkter så det räcker därför ni har bara K och M att leta efter. Men just nu, eller 3, därför att ni har a, b och c. Ska vi titta. E, det enklaste att ni kan göra är att använda det räknar x är 0. Det enklaste. Är den där. Nästan man, kan inte, man behöver inte räkna. Så x och I där är x är 0, y är negativ 1. Så skriver jag negativ 1, lika med a. Oh multiplicera med 0 uppe till 2 plus b multiplicerar med 0 plus c. Den här är 0, den där är 0, så ser ni direkt att c är negativ 1. Och då hittade vi redan c. Vi ska göra så här så att vi kommer ihåg sen. Okej, okay. nästa. A, b, b nu. Vi ska använda den punkten först och den punkten. Så 2 i på den här punkten är 2 och sen har vi a multiplicerat med 1 upphöjt till 2 plus b multiplicerat med 1 minus 1. Då ser vi 1 blir plus 1 plus 1. Sen har vi a, det, blir, det här är också 1 och det är också a plus b är lika med 3.

plus b multiplicerar med negativ 1 minus 1, alltså c är minus 1. Så har vi negativ 2 är lika med. Den här blir negativ. Äh, då blir positiv så har vi a. Plus, vi tar kanske plus 1 där plus 1 där också. Så har vi negativ 1 då. Ska jag sudda bort den. Ett negativ 1 blir det. Negativ 1 blir det. Så har jag 1 minus b den här gången. Alltså den här negativ. Så har jag en ekvationssystem, linjär system som ser ut så här. A minus b är lika med minus 1 och a plus b är lika med 3. Som ni ser här. Den här är ekvationen och den här är ekvationen. Det spelar ingen roll vilken som kommer först och då adderar jag det, är det enklaste just nu är att addera dem, så får jag 2a är lika med 2 och dividerar jag med den med 2 så a är lika med e är lika med 1 för att lösa b jag kan använda den här alltså a minus b är lika med minus 1, så har jag jag skulle ha använt den. Jag ska använda den istället. Det är enklare. Jag vill inte vara negativ där. Men jag använder den här. Jag ska använda den här. Där är min A. Jag sätter en ruta bara. Så har jag. tre... Är lika med 1. plus B. Så har vi. jag ska höja bara. Minus 1. Minus 1. Säger vi b är lika med 2 så sätter man antingen så a är lika med 1 b är lika med 2 c är lika med negativ